Ställ dig upp nu. Spring, spring. Mamma! Hon har fått skriva, eller hur? Vad är det för något? Hon är jättesöt. Nej! Ta bit, ta bit, ta bit. Jag kan inte ta bit. Filma, filma. Hej, tänk mig i bild! Jag ber. Slå sönder den! De kommer kubba! Nu jävlar! Vänta filmen! Jag flyger vila bara. Flyger vila. Vi ska vila här, vi har tråkigt. Jaha. Mycket. Lycka lite bakom. This is to MTV. MTV Playboy. MTV Crib. This is my bra. This is my home. Filma hemma, filma hemma. My butler. My house cooking. My agent. And my chauffeur. My brother and my mother. Bang. That's good. Give me. Keep on. Hoppar upp sig! Nästa gång vi gjorde det.